tiden helt kalla. Kaka! Ja. Det finns det såna här papegojor, såna här långa. Såna här, ja. Oh my god. Så gör vi en kul. Eller så tar vi bara det här. Det får vara någon jävla... Eller så bara tar vi alla... Men vi klär oss fett fancy. Och så bara tar vi på oss med obehagliga jag masken. Jag känner att du spårar. Och så får vi aldrig ta av den. Du, det kommer vara svettigt kan jag tala om för dig. Åh, herregud, vad fult. Den här är för stor. Du är färdig. Du har hittat din hand. Du kan komma som du är. Vad skulle du göra om jag vaknade på den här låg i din säng? Jag skulle absolut packa mig. Alltså, jag skulle tåsa dem. Det var riktigt. Prata med dig. Vi kollade på en skräckfilm. Det var inte ens en skräckfilm. Men jag var vaknade på tall, The Tall Grass. Någon sån Netflix original. Det var inte bra. Jag blundade ju typ bara. Här har du ju en mermaid. Ja. Här har du en död mermaid om du vill. Oj, dräkter finns. Ska vi köra prinsessor kanske? Ja, men en liten jättefina tiara. Jag får ha rosa hår. Vad fan ska på sig? Ja. Linnea har ju rosa peruk. Där har vi det. Finns det några prinsessklänningar? Jag kan vara Cruella. Kan du vara en pongo då? Som jag kan ha dig i koppel. Du kan ha den där dörringen. Så han kunde bli en dag. Yes. Yes. Nu är det jävligt dags att kliva på en vinflaska. Vi spenderade alltså vadå 4 timmar på att leta efter Halloween-outfits. Sluta med att vi ska på oss någonting som vi har hemma. Så. Jag köpte 2 komplimenter som handskar och strumpbyxor. Strumpbyxor och handskar inhandlades. Jag har faktiskt aldrig varit på Hollywood Boulevard förut. Har du det? Nej. Så det var ju en... Det är stökigt kanske. Det är säkert. Det var ju en uppmärksamhet höll jag på att säga. Upplevelsen, gud, vi har inte ätit något på hela dagen förutom frukost. Så jag känner att jag vet inte riktigt vad det heter. Men, vi har beställt pizza. Skål. Skål bra. Det känns lite absurt att gå klädd så här den 30 oktober, to be fair. Men det är varmt, så vi kommer inte frysa. Vanessa gjort fläta på mig. I'm Tomb Raider, if you couldn't guess. Vanessa is about to join the army. Nyckel. Nu drar vi. Jag har nyckel. Fast du kanske ska... Du behöver inte ha 2 nycklar. Okej. Okay. Jävligt bra med dig nu. Okej. Okay. Du. Kom. Ska jag berätta någonting? The Brother Business har nu startat ett... matlagningsprogram. En restaurang. En restaurang. Skulle jag kunna säga. Brother Business Restaurant. Här serveras gott vitt vin. Skål. Okay. Som snart kommer finnas att avnjutas på en vineyard close to you. The Brother Vineyard. The Brother Vineyard. Vi har många talanger. Det kan jag säga. Många involverar vin. Pasta händer. Liten champignonsås med vin. Grädde. Parmesan. Mozzarella. Mozzarella. Brorsa. Ska du inte berätta vad du förmodligen ska göra imorgon, Antonia? Nej. Du vet att jag kommer skvallra. Det är lite dåligt med batteri här tror jag, så att vi ses en annan. Det är en broder som nog ska gå på en dejt imorgon har jag hört. Det ryktades snabbt om det. Det var så, eller hur? En drink där, någonstans. Ja. En broder ska på dejt. Ja, det är inget som spikar den, så vi ropar inte hej här. Nej, i soffan. Okej, innan. Förmodligen så kommer han nog cancellera. When it was his idea. Jag vet aldrig. Precis, kul. Så imorgon så är det jag som håller facklan i detta hem. Du ska ju också träffa någon imorgon. Oj, vad är det här? Oj! Men du... Men är det chili? Ja, det kanske är. Det är ju, kör bror! Ja! Ja! Ja, red pepper, jag trodde att det var peppar. Men jag har ju peppar också. Men du, bröderna. Jävla gourmetmiddag här, vet du. Skål hörni. Nu känner jag chili. God morgon. Vi sitter och käkar, kan jag tala om för er. Det här var jävligt bra sallad. Vi har då lallat lite. Druckit en matcha. Så går in på... Så får jag sen köpa en foundation för min... Nuvarande är för ljus, ska jag säga. Jag vill bara säga att det är den 1 november. Och så får jag spela julmusik. Sephora, I love you, but no, it's way too early. Way too early for this shit. Jag ska köpa en mascara också på CVS. Det här var ju inte fantastiskt ljus, kan man inte påstå. Jag lovade ju att visa er vad jag har shoppat i vloggarna så att det inte blir en lång haul.
när jag kommer hem. Köpt mascara, Vanessa har tipsat om den här. Hourglass Stick Foundation. Den här är så jävla bra. Jag har haft innan. Läppi. Det här kan vara den proffsigaste halen jag har gjort någonsin. Bara läppbalsam. Och varför ställer jag inte bara kameran där? Två gloss, ett från Marc Jacobs. Pretty. Och en från Hourglass. Det här ser ut att vara perfektion. Jag sa ju till er innan idag att det är fredag den 1 november. Klockan är 4:50 och jag ska faktiskt på dejt ikväll. Tror det eller ej. Jag ska träffa en snubbe och dricka en drink eller två. Det blir ju jävligt spännande. He's picking me up 9:30. Ja, det kanske blir en liten storytime efter det här då. För ni får faktiskt inte följa med på dejten. Där drar jag the line. Så jag ska hoppa in i duschen, tvätta håret, fixa mig. Men ni kan få vara med på att bestämma outfit, se modet. Jag tänker, not trying too hard, but still trying. Det är viben. Så att det ser ut som att I don't care, but I very much do care. Han har precis skrivit här nu. Hi love, how's your day going? Klockan är 18:51 och det är dags att börja göra sig klar. Vanessa ska också på dejt. Så här ser det ut när vi gör oss klara. This is where shit go down. Vi ska hälla upp ett glas vin. Get in the zone. Brorsan är redo. Här är outfiten. Jag har inte på mig skorna. Det var de här jag köpte samtidigt som jag köpte den här kavajen. Som det blir. Don't mind the mess in the background. Så där ja. Jag har också cykelbyxor under, men de syns inte jättemycket. Wish us good luck, etc. Vanessa ser ni imorgon, ni kanske ser mig efter. Jag spionerar på Vanessa. Hon ska på dejt igen. Jag lovar att berätta om min dejt sen. Men nu ska jag spionera. Oh, he wanted to say hi and to open her door. Okay, pluspoäng. Gotta say that. Alltså, jag är så jävla creepy. Jag ska bara vara hemma ikväll. Jag har bakat brownies och det är den sjukaste brownies ever. Jag la också sån glasyr över så ni såg att jag köpte. Nu sitter jag och redigerar en vlogg så jag ska faktiskt jobba hela kvällen. Så att jag berättar om min dejt lite senare. Är det de? Det där är de va? Är det inte Sena som sitter där? Det är de! De ser oss inte då. Nej, jag vet. Igår spenerade jag på brorsan på balkongen. Nu väntar vi på... Du filmade det? Jag filmade det! Såg man oss då också, eller? Jag filmade mer mig. Ja. Jag filmade inte er, men man såg inte er. Jag satt ju ner på backen. Ja, det var bra där, brorsan. Good call. Vi får besök. Det är... Fang och Sena. Det är Filip, vet du. Ja, det han kan man säga. Han upp här nu. Fang och Sena. Du! Han ringer mig, va? Gör han? Kolla. Kan de se oss? Hallå? Hallå? Ja, han ser! Fang och Sena ska komma och vara med oss i 10 dagar. Mm. Du, filmar du det här just nu? Ja! Jag ska ju också bli en singer and songwriter. Mm-hmm. Och jag ska bli producer. Ja, she's gonna be my producer. Yes. Yes. That's it's going. It's up and coming. Down. Wow. Ja, det är det. Visst. Du kan få en feature. Om du har jävligt tur. Vi är jävligt eftertraktade, det kan jag säga. Jo då. Det är bästa ljudet. Välkomna till fucking Lala. Du, jag sätter den där. Men du, hallå. Nu är det fucking bra. Nej, men du, jag ska igen. Nej, jag vill inte veta. Oh shit. Du, vi är lite speedade. Vill du ha min måsa? Ja. Ja, men vad du skriker i. Stop, it's our car. Oj, min jävla händer det. Tänk på när han börjar gå in. Oj, gud, så. Jag kan vippa dem.
God morgon. Är ni förresten okej med att ni är med på YouTube? Jag har en bra vinkel. Jag skojar bara. Ja, det är bra. Det är okej. Det här kom, kom. Ja, ah, det är väl inte göra. Det kan jag göra. All by myself. Jag dubbar dig. Ja, det kan bli jävla bra. 4 november, vi är tillbaka på Toast för tredje gången du säger startordet. Ja, faktiskt. Nu är jag med. Varför jag precis kollade vad det var för dans. Då kör vi. Vi hyrde en liten bil, det var ju skönt. Plats finns så att säga. Nu ska vi åka och spend some Dallas. Dags igen för den här kavajen. Vi kämpar för att få en bild i de här. Och nu har vi en fotograf på plats, så att ikväll är förhoppningsvis kvällen. Just det, jag visade dig. Jag köpte en jacka idag. Är ni chockade? Snälla någon. Men du, ser det ut som att jag... Vad är det för jag jacka? Nej, du, det gör det faktiskt inte. Om det är så vill jag fan bli din chef. Nej, men snälla någon. Bli min chef. Anställ mig för fan. Jag anställer brorsan. God morgon. Ny dag, nya äventyr. Jag väntar på gang. Vi ska dra iväg och käka en sen lunch och strosa lite på Melrose. Jag och Vanessa hamnade på ett skitmysigt ställe igår som heter Isabel, så vi förmodligen kommer dra till på onsdag. Då får ni följa med. Så mysigt. Jag var där en gång innan, men jag hade faktiskt glömt bort att jag hade varit där innan. När jag var här i april på Coachella. Jag har dock lagt upp lite på min Instagram från det, bland annat en bild och lite stories. Så att om ni inte redan följer mig på Instagram, follow your girl. Ska jag vara brutal där, så har faktiskt varit ganska dålig på att lägga upp på min Insta-story också, men I'mma do better. Nu jävla kommer gänget. Nu trycker vi upp isen. Nu känns det verkligen som man bor här när man kommer hem. Och det väntar paket utanför dörren. Ja, du måste vänja dig vid att jag pratar med mig själv ibland. Jaha, glömde det. Där var det sjukaste. Förstår ni de här skorna till min orange kavaj? Alltså, nej, men du förstår nog inte. Oj. Kolla här. Det blir nog farligt. Titta! Jävla trevligt. Ja, okej. Okay. Ful. Ful! Okej, okay, nu får vi tänka över någonting annat. Men alltså... Hur fel? Jag ska klippa den här hoodien. I really do like it, but I want it to be cropped. Vad har du för taktik, tänker ni? Har du mätt? Nej, jag bara fucking kör. Tada! Croppad sweatshirt. Ja, vad gör du nu? Perfekt! Faktiskt, det blev riktigt bra, brorsan. Oj. Sorry. God morgon. Jävlar. Torsdag, 7 november. Jag och Vanessa ska gå och fixa naglarna. Det är dags. Oj, jävlar, vad soligt det är. Kallt och så. Jag tänkte att det skulle vara lite svalt idag, så jag tog långbyxor. Ångrar mig redan. Naglarna är fixade. Nu ska vi in på... Det blev inget shoppat på... Jo, det blev det. Fan, nu ljög jag. Igen! Nu är det bra med det här ljugeriet som du har börjat med. Skärper du dig? Jag köpte ett par mjukisbyxor på... Det är fel påse till och med. Det här är Forever 21. Nu ska vi åka till Figgenalöv och äta den godaste risotto som finns i hela världen. Nu. Men vad jävlar. Oj. Ja, du. Saxklacken. Så. Nu har du överträffat dig själv. Ni vet. Bra honning för brorsan här uppe. Och jobbar en bra honning. Till imorgon. Till imorgon. Det är min outfit imorgon här, ju. Det är min outfit. Men den här. Men den, den går inte att facka, vet du. Det kan vara ostabilt. Folk får tycka att det här, men jag tycker det här är fruktansvärt. Man får alltså, jag tycka det, jag kommer inte ens säga någonting annat. Men jag mår dåligt, jag kan inte riktigt kontakt. Åh, oh, jävlar! Oh. Hon är snabb också! Nej, jävlar!
Oj, du, vad är det, Sex and the City i den där veckan? Ja, god morgon. Fredag den 8 november, Loves ettårsdag. Grattis Love! Jag pratade med honom på FaceTime i morse. Det är så jävla söt, det känns sjukt att han är ett år. Nu ligger vi på The Roosevelt och har det jävligt bra. Jag har beställt in lemonad, fries, alltså guacamole. Den kommer. Men jag är också väldigt taggad för deras nachos här. Det är en helt annan grej. Ja. Det är en bra jävla liv kan jag tala om för er. 26 grader bara. Det ska bli 30. Helt okej. Ja. Ja, är det där triffle fries? Ja. Är det där guacamole? Ja. Fy fan. Brorsan. Nu mår vi. Brorsan. Synchronized swimmers. Fangen du då? Det är så inte. Kom hit då. Va? Har du kalsonger på dig under badbyxorna? Varför har du det? Vi har ju ställt den här frågan till hela min Instagram. Ja. Om killar har det eller inte och varför man har det. Nej. Har egentligen inte det? Inte när du badar. Ja, okej. Men vi har fått, okay. Nej, vi har fått olika svar på den här frågan. Vi är väldigt funderade. Liksom, vissa, ja det är olika. Jag håller på att dö just nu av andfåddhet alltså. Bra träning det här. Du? Stro. Du ser matt dit. Vi drar ett par längden här nu. Ja. Hälsoresan fortsätter. Vi ställer in en mojito istället. Ni är helt sjuk i huvudet den här dagen. Sa hon någon sprit? Ja, du sa drink. Hörde jag? Happy hour. Jag har varit lite seg på vloggar de här dagarna kan man säga. Ja, det har faktiskt inte varit så bra. Jag har inte vloggat på 3 dagar tror jag. Men det är sånt som händer. När man är på lite halvsemester. En remix av att flytta och att vara utomlands. Jag tog hit din Red Bull också, vill du ha den nu? Vadå? Ja, vill du ta ett sugrör? Jo tack. Jag och Vanessa har också hittat att vi kan recycla plast. Oh my god. Kan vi få en? Jag har faktiskt haft lite ångest över plast och pant. Men nu har vi faktiskt hittat. Så nu kan ni inte bli besvikna på oss för att vi använder sugrör, för vi recyclar faktiskt. Jag har fått hit mitt andra paket. I really live here now. Vet ni vad? 15% på Sephora idag. Köpte highlighten som Vanessa också köpte på Charlotte Tilbury. Nästa så att ni vill ha en serum. Nej, knappt. Knappt. Ja, det var lite väl just det. Thank you for trying. Men du, vi har handlat mycket kul idag. Ja, det kan jag säga dig. Oj, oj, oj. Lite 50. Lite Tom Ford. Han är bougie like that. Jag har 22 ringar. Oj, oj, oj. De är jag peppad på. Lite mer 50. Lite Pat McGrath. Lite double bougie, så att säga. Mycket kul. Lite hourglass. Mycket, tog jag ens rätt färg. Ja, det gjorde jag. Ja, det hoppas jag. Detox. Dina ringar. Jättepeppad på mina ringar. Jättepeppad på dem. Det här paketet är från Junkyard, för jag ska göra ett samarbete med dem. Det kommer en vlogg längre fram. Jag visar er allt med det här paketet. Nej, vilken retlig liten... Ja, vet du? Den här tänkte jag med den väskan och Adidas... Och brorsan, nu har du fått den. Ja! Men du, jag hoppas att jag tycker... Men du! Nej, det är en annan grön, det är en annan grön. Det är det. Har du beställt dig på till solglasögon? Jag tänker liksom den här... Hur har du mina gråa mjukisbyxor? De här typ? Nej men Adidas! Ja men... Hallå! Den här såklart! Ja, i midjan till byx... Ja. Du? Jag har faktiskt tänkt på det, jag har ju tänkt till. Du har tänkt på det? Jag har tänkt till. För en gångs skull här. Men titta!
Mycket trevligt. Trevligt. Och med mina, jag har ju Adidas skor med mig. Du, ska imorgon. Du, imorgon. 08. Va? Uppstigning. Skönt. Så det går bra för mig idag. Jag har en plupp batteri. Du driver? Och, nej. Och jag har glömt highlight. Fan, man är på gud. Du inte laddade den innan. Men, jag har ingen tid att sörja. För nu ska vi på Cut Café. She's cute. Jag undrar, hur glad är du nu då? Faktiskt jättesöt. Nämen. Oh god, hörni, det är så mycket katter här. You guys don't even know. There's cats everywhere. Oh, där är det en som sover. En trött broder. Vi har hittat tillbaka till Rodeo Drive. Vi ska gå till Dior och kolla på solglasögon. För att hålla en hand för sig. De här köpte jag igår. Väldigt, väldigt nöjd. En liten replig sallad. Sådär. Vi kliver på en lunch. En lunchdrille. Det här ser jävligt gott ut. Klockan är ju ändå 15:30. Ja, men. Var har vi det? Har jag laddat kameran? Nej, det har du ju inte. Nej, men. We're hanging in there. Nu ska vi på middag. Det här var absolut inte outfiten jag tänkte ha, men det här outfiten det blev. Favorit i repris. 100%. Ska vara på middag nu. Tidsoptimistens morsa. God morgon. Onsdag 13 november. Ja, gud, vi märker ju. Man har ingen koll. Rosé morgon. Vi är hos Pretty Little Thing i deras showroom. Clank, clank. De har ingen butik här i LA, de har ett showroom som är så jävla fint. Så vi är här och kollar lite grejer, myser runt, dricker rosé. Ha det nice. Nu ska vi prova kläder. Nu är den här toppen lite för stor, men det här är det snyggaste jag får mig, tror jag. Pretty Little Thing. Kolla på det här. När får jag vara med i Spice Girls? Nu har vi varit färdigt. Aj! That's Pretty Little Thing. Det blev ormsättet, det gröna och de här skorna. Skämtar du? Nej, de var jävligt kattiga, kan jag tala om. Nu ska vi åka och handla lite frukost. Jag ska handla halstabletter för jag har lite ont i halsen. Och sen ska vi hem och skapa content och tvätta. Vilken jävla onsdag, hörni. Pangonsdag! We're back at it. At Target. We're shopping for foods. Jag har lagt ner rubben här. Drömmis. Okej, vad vill vi ha om vi ska laga pasta? Ska vi lägga pasta idag? Oopsie. Vad ska vi göra för pasta då? Vi behöver grädde. Men ska vi kolla om vi har halloumi först och se om vi ens ska göra det? Ja. Har inte halloumi i det här landet? Ja, jag vet. Jo, jag vill äta en riktig krämig pasta. Jag vill ha parmesan. Du behöver inte äta det. Nej, tack. Det här gör som att det känns att vi bor här på riktigt. Vi har handlat en massa lök, lite kryddor, såklart popcorn. Det här är de bästa popcorn jag har ätit. Obviously. Clearly. Lite grädde, lite mode. Klockan är 12:25 på natten och jag sitter och redigerar den här vloggen som ni precis har kollat på.
Och det är dags att avsluta den. Jag hoppas att ni tycker det var kul. Jag vet att ni inte har fått höra om dejten. Och jag fattar att ni kanske vill ha lite mer juicy gossip. Men jag har spelat in en video idag till min huvudkanal. En mukbang där jag äter lite grilled cheese. Och skvallrar vad som har hänt i LA. Lite halvtidsupdate. För att när ni ser den här vloggen så har det gått halva tiden. Så Vanessa har åkt hem. Jag är kvar själv här nu, men jag berättar mer om det i min mukbang. Så tack för att ni har tittat på den här videon. Om ni har missat någon av de här vloggarna får ni gärna kolla in dem. And until my another video, you guys take care. Peace out!